Jag heter Malin Arvidsson och jag vill prata med just dig om mobbing. Jag umgicks mycket under en period med två stycken tjejer som var äldre. Den ena var 3 år äldre. Och vi hamnade i en situation till slut där de kom hem till mig och i princip stal saker ifrån mig. De tog smink, skivor, kläder. Jag märkte att det liksom försvann saker så fort de kom. Eftersom att jag var 2-3 år yngre så köpte jag det på något vis. För jag trodde att liksom, ja, men det är så här det ska vara liksom, om jag ska få hänga med de coola tjejerna. Liksom. Och det slutade med att när jag började säga ifrån, då började det spridas ett rykte om mig ute på stan. Och det gick till och med så långt att det fanns en stor sån här, ett sånt gammalt elhus. På det där vita huset som var typ 20 meter från vårt hem, där stod det en dag när jag var på väg till skolan, stod det bara så här: Malin är lika med hora. Och sen var det liksom igång. Så det blev en snackis på stan och jag fick jättedåligt rykte. Och det liksom, det gick till och med så långt att den här tjejen, när jag sa jag vill inte att du kommer hit, jag vill inte att du pratar om mig, med mig, jag vill inte ha med det att göra. Då ringde hon hem till mig och så svarade min mamma. Och då började hon skälla ut min mamma och kalla henne för, ja, jag vet inte ens om jag ska säga det här. Men de kallade henne liksom för mest fula saker och bara, det var så jävla vidrigt liksom. Och hur de till och med kunde gå på mina föräldrar, då insåg jag ju någonstans att men det här är en sjuk person liksom. Att någonting bara kan eskalera så mycket. Och du som individ kan inte stoppa det, du kan inte göra någonting. Det driver upp grejer. Nu när vi sitter och pratar så förstår jag också varför jag har sagt ja till det här. Det är liksom så jävla viktigt.